Hur känner du att stämningen är i truppen bland tjejerna? Jag tycker att den är på något sätt ganska avslappnad men ändå väldigt energifull. Det är inte som en typisk höstkänsla i laget utan det bubblar lite om jag ska beskriva känslan. Och vad gör ni? Gör ni något särskilt nu inför derbyt mot Hammarby på lördag? Vi tränare gör ju jättemycket mera än vad vi vanligtvis gör för att det är så pass viktig match rent resultatmässigt. Så att vi scoutar verkligen Hammarby väldigt mycket, vi tittar mycket på vårt egna spel och känner oss ganska trygga just nu i det vi har gjort inför Hammarby. Det vi gör med spelarna är väl att vi försöker sända ut ett lugn inför derbyt, vi försöker sända ut en trygghet att tro på det vi gör, spela vårt spel, så kommer det bli jättebra på lördag. Utan att avslöja allt för mycket, vad kommer vi få se för en match tror du mot Hammarby på lördag? Min känsla är att matchen kommer att likna lite så som det var i Svenska Cupen när vi mötte Hammarby borta. Att vi kommer gasa ganska mycket i anfallsspelet och vi kommer släppa loss spelarna. Det kommer att vara ganska mycket numerära överlägen som vi försöker komma till och så kommer det vara mycket djupledshot. Är det någon särskild spelare som är extra formstark i truppen tycker du? Vem ska vi hålla ögonen på i AIK? Det är så många spelare som liksom utifrån sin roll på planen. Sen är ju Madde Tegström en sån spelare som har spelat i Hammarby. Hon kommer att växla upp några procent ytterligare för att det är på hennes gamla hemmaplan. Hon har spelat för Hammarby många säsonger så hon kommer att vara riktigt bra på lördag, det är jag säker på. Hon kommer vinna många närkamper. Sen tycker jag att man alltid ska hålla koll på våra offensiva spelare för att det är mycket spännande där. Framförallt våra yttrar tycker jag man ska hålla koll på. På lördag hoppas vi få lite bra support från läktarna. Vad har du för tips till de som vill gå och se matchen? Köp biljetter nu, det är liksom mitt tips. Att se till att ni får biljetter för jag tror att det kommer bli utsålt. Hammarby har kapacitet på 3100 personer. Jag tror att det kommer ta slut innan lördag. Så köp biljetter så att ni ser till att ni kommer in. Att ni inte behöver stå liksom bakom något staket och ropa AIK. Utan se till att få tag i biljetter. Ska det bli roligt? Otroligt kul. Det här är årets match för mig.